Thomas Brandt heter jag, arbetar på Bohusläns museum och jag ska prata om vårt arbete med kulturarv och klimatförändringar i Västsverige. Upplägget är så här. Först ska jag prata om process och arbete, sen om klimateffekter och de problem vi ser och sen vad som är i fokus just nu. Om själva arbetet då, Västsverige, vi arbetar då i Västra Götalands och Hallands län ihop med de här frågorna. Det hela inleddes 2013. Västra Götalandsregionen var med i ett EU-projekt som kallades för Charts. I Wales hade man gjort en regional studie av klimatpåverkan på kulturarvet. Så att vi var över där, pratade med dem, tittade på hur de hade gjort och översatte det till våra västsvenska förhållanden. 2015-16 gjorde vi själva analysen. Det skedde i projektform, ett projekt med ganska många parter från länsstyrelse och länsmuseiorganisationer. Och vi hade också god hjälp av att Riksantikvarieämbetet var med i projektet. Och via referensgrupp hade vi också kontakt med universitet och så vidare. Vi såg till att inte uppfinna några egna kulturmiljövarianter utan vi arbetar enligt etablerade modeller när det gäller riskbedömning och riskutvärdering och landade i en matrisanalys där vi ser då de kulturhistoriska värdena till vänster och klimateffekterna överst och kunde då ringa in ett antal problemområden som vi bedömde vara viktiga att gå vidare med. Helt nödvändigt var att kunna jobba med kartor så att vi byggde upp ett kartverktyg i Länsstyrelsens webb-GIS där vi då har dels allt kulturarv kartlagt och dels klimatdata från SMHI. Och det här är allmänt tillgängligt via den här adressen kulturarvklimat.se. För att kunna ta arbetet vidare efter projektet så bildade vi en arbetsgrupp i Västsverige, Västsvenska arbetsgrupp för kultur- och klimatförändringar, där vi då har representanter för den offentliga kulturmiljövården, länsstyrelser och länsmuseiorganisationer och motsvarande. Vi har arbetat med ett antal informationsinsatser. Vi inledde med att överföra kunskap till våra kollegor i länen. Vi var medarrangörer i Forum för klimat och kulturarv tillsammans med Riksantikvarieämbetet 2017. Ett antal löpande informationsinsatser har vi gjort och sen så två vandringsutställningar också. Klimatklokt har nu vandrat runt några år och verkar vara väldigt eftertraktad och så långlivat som handlar om hållbart byggande. Planeringsfrågor har varit viktigt att haka på då och då är vi väldigt glada att kulturarvet har fått en bra plats i våra regionala klimatanpassningsplaner. Där det inledningsvis var det en del av åtgärderna och sen har det då blivit olika åtgärder som ska genomföras. Bland annat den att uppdaterade kulturmiljöer ska innehålla klimatanpassningsanalyser. Så det förväntas nu när kommuner uppdaterar sina kulturmiljöprogram att det finns en klimatanalys i dem. Och för att kunna göra det så har vi då brutit ner den länsvisa analysen som vi gjorde 2015-16 till kommunnivå. Och det sker nu då under åren och Halland kommer bli färdig under året 2021 med detta. Länsstyrelsen håller på att ta fram en webbaserad portal, ett planeringsstöd och även där får då kulturmiljövården sin plats vilket är väldigt bra. Vi har en regional målbild för kulturmiljöarbetet med fem utpekade insatsområden där vi måste jobba gemensamt. Kulturmiljö 2030 kallar vi den och där är klimatfrågan en av de aspekterna som har fångats upp. Ja, vilka klimateffekter och problem såg vi då i Västsverige som man måste hantera? Ja, först så fick vi bryta ner då klimateffekterna på regional nivå och se hur det blir i Västsverige. Det är ju ganska mycket vatten och väta som det handlar om för oss och ökad nederbörd och så vidare. Det blir också mildare och vintrarna försvinner en hel del samtidigt som det blir torra somrar också. För att kunna jobba vidare på kommunnivå så fick vi bryta ner detta ytterligare på olika delregionala variationer. För det är ju så att så som det blir lokalt, det följer väldigt mycket naturgeografin. Ofta kan man illustrera det med nederbördskartor för de följer ofta de här gränserna väldigt bra.
En signifikant klimateffekt för västkusten är ju att havsnivåerna stiger. De flesta kulturmiljöer klarar själva havsnivåhöjningen på mellan 65 och centimeter och meter. Däremot så de översvämningar som vi i och för sig har redan idag når ju nya högre nivåer och även nya områden som inte varit översvämmade tidigare. Så det måste hanteras. En ökad årsnederbörd blir det. Det blir dels mer nederbörd, dels blir det mer nederbörd i form av regn eftersom vi kommer få mindre snö under vintrarna. Och det kommer också vara längre perioder när det liksom är allmänt fuktigt då. Däremot så kommer det inte regna året om. Det kommer ju också varvas med torrperioder. Detta leder ju också till att det blir högre flöden i sjöar och vattendrag. Dels så blir ju det också översvämningar i anslutning till vattendrag. Men ökar också risken för erosion och skredrisker. Det är ganska höga skredrisker i Västsverige. Och absolut högst skredrisk har vi i Göta Älvdalen, för vi har ju den här Göta Älv och Vänern-problematiken där Sveriges största insjö har bara ett enda utlopp, nämligen genom Göta Älv. Och är det för höga nivåer i Vänern så är det inte helt enkelt att bara tappa av den, eftersom man då kan få problem nedströms i Göta Älvdalen. Kulturhistoriskt värdefulla byggnader kommer ju då naturligtvis påverkas. Dels om det blir allmänt mer fuktigt och mer väderbelastning så ökar ju underhållskrav och sånt där. Men också risken ökar ju för fuktskador, rena fuktskador när vatten tränger in. Vi har också museisamlingar, alltifrån museibyggnader som är lite felplacerade till hembygdsgårdar och andra samlingar som finns i byggnader som kanske inte är helt optimala rent klimatmässigt. I tätorterna har vi en hel del kulturmiljövärden som är sammanlänkade och som också kommer att påverkas framförallt av klimatanpassningsåtgärderna. Det biologiska kulturarvet kommer påverkas. Här blir det inte enbart negativt, för det är ju så att med mer vatten och mer väta, högre temperaturer och längre växtsäsonger så växer ju allting bättre. Och det kan ju till exempel vara positivt för anläggningar som har mycket besökare, och man kan då få en längre besökssäsong från påsk till höstlov kanske. Men det är också så att även det som vi inte vill ska växa så bra kommer ju växa bättre, så att det kommer bli ökade skötselbehov och så vidare, och på sikt också förändrad tillgång till de arter och sånt här man vill ha. I skogs- och slättbygder, alltså i produktionsmarken, så finns det en hel del kulturlämningar. Vi tänker ju sällan på hur mycket kulturlämningar och fornlämningar det finns i skogsmiljöerna. Och i och med att det kommer bli mycket vatten som man ska ta hand om, så kommer de här kunna påverkas. Och även då i Västsverige, om vintrarna blir av med tjälen, så ökar ju risken för körskador när man ska ta ut virke ur skogarna. Det som är fokus för oss just nu är klimatanpassningsåtgärder. För många av de här klimateffekterna som vi ser, de påverkar ju långsiktigt. Det är en sakta men säker ökning. Medan klimatanpassningsåtgärderna, de dyker ju upp redan nu. Här har vi till exempel översvämningsskydd i tätorter. Många tätorter har ju en historia och har därmed också en kulturmiljö i sina centrala delar. Och ganska många av dem har också ett vattendrag som rinner genom centrum. Och ganska många av de här vattendragen har en tendens att svämma över ibland. Och det kommer man då behöva hantera. Det är ju ingenting nytt. Översvämningen har vi levt med ganska länge. Men i och med att klimatfrågan har blivit aktuell så är det nu man börjar ta tag i de här frågorna. Och då såg vi det angeläget att titta på detta. Översvämningsdirektivet pekar ut 25 tätorter i landet där översvämningsriskerna är särskilt stora. 7 av dem ligger i Västsverige. Så där gjorde vi en undersökning av huruvida man tittar på kulturvärden och sånt också när man jobbar med översvämningsplaneringen. Sammanfattningsvis så kan man väl säga att det har man inte riktigt hunnit komma igång med. Men vi hoppas att också det blir en effekt av att vi ställer de här frågorna, att det blir lite mer
fart på samtalen mellan kulturvårdare och översvämningsplanerare. De kulturvärden som påverkas av översvämningsskydd är ju rent fysiskt av att man bygger ju nya anläggningar inne i stadsmiljöerna. Dels så påverkas ju stadsbilden, lite gul här, hur stadsbilden ser ut och upplevelsen av det hela. Det finns ju stora upplevelsevärden också i centrala städer. Vi har kulturlagren, våra fornlämningar som finns både under vatten och under gatorna som påverkas när man bygger saker. Och sen så har vi kajerna och strandpromenader och trädplanteringar och sånt som finns längs vattendragen. Här är ett exempel från Alingsås som ibland är översvämningsdrabbat. Och det sannolika är ju då inte att ägaren till det gula huset här kommer att hantera översvämningar framöver själv, utan det sannolika är då att Alingsås kommun kommer att anordna någon form av översvämningsskydd någonstans. Hur ska det se ut för att passa in i miljön och vad ska det placeras så att inte det påverkar negativt? Och när man bygger det hela, det står ju ofta träd i de här ytorna där man ska bygga, och då har ju träden fullt med rötter, så att det är många frågor. Och där är det jätteviktigt att vi i kulturmiljövården är med och diskuterar detta. Vi såg ju också när vi gjorde den här enkäten att många av de kajer som ju finns centralt och som är ju jätteviktiga för stadsbilden, många av dem är lite så där skick, så att det finns en hel del reparationsbehov i de här kajerna ändå. Så även här är det väldigt viktigt att vi är med och diskuterar detta. För det är ju så att det kommer byggas översvämningsskydd i våra stadskärnor. Det blir en ny årsring. Och då är det som sagt väldigt viktigt att kulturmiljövården är med och diskuterar detta. Så finns det någon plats där man inte kan bygga översvämningsskydd? Här är ett exempel, det är kring hamnen i Mollösund. Där det ibland svämmar över när det är riktigt högvatten. Det kommer bli värre åren framöver. Och här är samtidigt ett detaljplanarbete på gång som i grunden har helt andra syften, men som måste hantera översvämningsfrågan. Och i just det här fallet så har man valt att möjliggöra en höjning på en halv meter av de byggnaderna för att i framtiden kunna hamna över högsta beräknade vattenståndsnivå. Och det är ju en ganska delikat uppgift att snickra ihop en plan som samtidigt hanterar bevarandevärdena på de här byggnaderna. En annan fråga som är aktuell som vi ser ofta, med ofta i enskilda bygglov eller tillståndsärenden, är solpaneler även på kulturhistoriskt värdefulla byggnader som vi då måste hantera och diskutera. Det är nu 5 år sedan vi gjorde vår analys av hur det ska bli, så att vi har också i läge för oss att summera hur långt vi har hunnit och vad vi bör gå vidare med. Och då kan vi se att på ett antal områden så känner vi nog att vi är på gång och är inne och jobbar med frågorna. Det är klart att vi inte har löst frågorna slutgiltigt, men vi känner ändå att vi är på gång. Däremot har det varit lite svårare för oss att ta tag i landskapsfrågorna. Vi har inte riktigt kommit igång och jobbat med det biologiska kulturarvet och frågan om hantering av vatten i landskapet, där har vi precis börjat. Det är en jättestor fråga, det är så många intressenter inblandade i landskapet. Så, tack för mig. Det var lite om vårt arbete här i Västsverige.